Hallå. Hej, varmt välkomna till Go to 10 allihopa. Jag heter Jessica Bäck, jag jobbar på Internetstiftelsen som driver den här öppna mötesplatsen för arbete och innovation, Go to 10. Och det är ingen vanlig vecka för oss, det är mångfaldsvecka och vi har kommit till punkt 5 av 13. Man ställer sig frågan, varför pluggar färre tjejer teknik och vad ska vi göra åt det? Jag tror att du har svar på den frågan, Amelie Wornsweiber. Varmt välkommen till Go to 10. Tack, tack. Ja, det var ju en härlig presentation. Jag känner att jag har liksom lösningen i fickan här och nu är det bara att gå ut och göra. Så enkelt är det ju inte. Ja, det är ju en ganska suspekt rubrik på mitt där föredraget, nämligen älska ditt brödras barn. Och vad menar man med det? Ja, så här tänker jag. Det finns två föräldratyper här i världen som är ganska olika. De har olika attityder till sina barn. Tänk er följande bild. Ni har köket. Det är lätt kaosartat. Mitt på golvet sitter ett barn som medelst lämpliga verktyg har finfördelat er brödrost. Det är fjädern är här borta någonstans. Ja, total demolition. Föräldern kommer in och det är då så att säga de föräldratyperna utbryter i olika delar. Den ena gruppen som säger, vad fan har du gjort? Förstår du vad den här brödrosten kostar? Den är jättedyr. Vad ska vi säga till mamma när du upptäcker det här? Det är den ena, ganska vanlig grupp. Sen har vi den andra gruppen som kommer in, ser samma unge med sin brödrost och säger, nej men vad roligt Julia, titta! Ser du hur den här mekanismen funkar? Man trycker ner här. Det är den här fjädern som gör att den flyger upp sen. Och sätter igång och börjar pula med den där brödrosten. Har ni förresten tänkt på att brödrost är nästan den sista tekniska grejen vi har hemma. Som har någon sorts liksom enkel teknisk funktionalitet. Allt annat är liksom Apple TV och som pillar sönder den och tittar hur den funkar. Lycka till, säger man. Men brödrosten, den är väldigt fortfarande handgriplig och fiffig. Okej, så om vi tänker de här två olika föräldratyperna med deras olika barn. Vad händer? Ja, det är klart att de här vars föräldrar sätter sig och börjar pula med den lilla brödrosten, de känner sig väldigt sedda. Här finns det ju ändå mycket roligt man kan göra tillsammans. Medan de andra förstår att okej, fy fy och börja hålla på och pilla med sånt här, det slutar bara illa. Nu tänker ni att jag har men det här exemplet kommer säkert inte från det blå och så är det inte. Jag har nämligen haft, jag är förvisso en brödrostförälder men jag har verkligen haft ett brödrostbarn. Min son Björn, han har uppfunnit det mesta. Bland annat uppfann han, vad gör man med en liten blå plastsmurf som är blöt? Den kan man torka i en brödrost. Man tar den blåa smurfen som är blöt för den har varit i badkaret. Stoppar ner den i brödrosten, trycker ner. Och det är mycket märkliga inträffar att det blir en väldig eldsvåda faktiskt när den här smurfen har smält ner i brödrosten. Väldigt roligt för mamma, nej. Samma barn som också upptäckte vad gör man när det är mors dag och jag inte har köpt en blomma fast jag är 5 år och borde ha gjort det. Då han upptäcker det finurliga med en riktigt, riktigt vass nagelsax och en nyinköpt storblommig soffa. Och han går och metodiskt klipper ut en väldigt stor blomma precis ur armstödet, kommer springande ut till mig i köket. Mamma, mamma, titta vad jag gjort åt dig. Kan man faktiskt inte bli arg, eller hur? Han hade också något mer fysiskt test som handlade om vad kan man göra med ett helt mjölpaket? Hur stor yta kan man täcka? Jag och min partner gick upp på morgonen och insåg att allt var vitt. Och det, jag lovar, det blir en sån här estetisk chock. Man kommer in i det man vet hur sitt vardagsrum ser ut i normala fall. Det finns ett antal färger och sen så bara nej, just denna morgon är allt vitt. Soffan, fåtöljerna, mattan, fönsternischer, alla saker. Med ett tunt lager som om det vore liksom toppen på en semla har han gått och strött. Han är fortfarande väldigt glad. Ja. Så här, jag kan fortsätta med exempel och när jag för min mamma berättade om det här och sa att orka snart inte med det här barnet för det är förvisso otroligt roligt att ha ett sån kreativt barn men fy fasiken vad jobbigt det är. Då bara log hon ett mycket snett leende och sa kommer du ihåg när du uppfann kakelugnen på parkettgolvet hemma när du var liten?
Och det var en del sådana incidenter helt enkelt. Så att det har väl gått i arv om man säger så. Ja, lilla kemisten ska vi inte tala om. Det är visst förbjudet tror jag. Men det var väldigt mycket såna här bra eldfängda saker som jag körde med i hyreshusets trappuppgång. Man tar magnesiumband och zinkspån tror jag det var. Fiffigt. Men hörni, till poängen egentligen. Alltså är det ett problem att det är för få såna här positivt fixade brödrosbarn? Men det är det. Och anledningen till att det är att om man tittar på de som är ingenjörer idag så är det som att det är ungefär som liksom, det är celldelning vi pratar om. Två ingenjörer träffar varann, de får barn. Deras barn blir ingenjörer, i alla fall typ hälften. Det är en ganska liksom jobbig och långsam process att få fler ingenjörer. Så kan vi inte hålla på, utan det måste vara andra som uppmuntras till att bli ingenjörer än barn till ingenjörer. Och där kommer liksom utmaningarna. Man kan säga att det här är ju inte liksom en utmaning som bara är specifikt för ingenjörer. Jag har haft den roliga arbetsuppgiften att åka ut till varenda rörmokeriutbildning i hela Sverige. VVS-utbildningar. Och efter ett tag började jag se detta mönster. Man var ute och pratade med ungdomarna. Det var nästan inga tjejer. Vet ni hur många tjejer som utbildar sig till VVS-are i Sverige? Alltså idag, hur många elever är tjejer som utbildar sig till VVS-are? De som tror att det är fler än 100. Nej. Fler än 50. 50, ja, några positiva individer. 20. Ja, där börjar vi närma oss. Alltså, de är inte fler än att man kan namnge dem. I alla fall, jag började efter ett tag se det här mönstret. Så jag började fråga genomgående när jag kom in i en elevgrupp. Hur många av er har en pappa, farbror, morbror som har en VVS-firma? Typ 80%. Upp med handen. Det är inte ett framgångsrikt koncept för att få fler. Så att vi måste helt enkelt få fler att fatta att det här, att det är spännande med teknik. Och då är frågan hur man ska göra detta. Då kan man bara parentetiskt säga att detta med ingenjörer som får ingenjörsbarn, det gäller ju inte heller strikt alltid så. Det är ju väldigt många som tvärtom säger så här, gud, föräldrarnas jobb, aldrig i livet. Men är det fler än jag som har gjort den iakttagelsen att det där dåliga valet mina föräldrar ska göra, där hamnar jag inte. Jag var där, mina föräldrar var journalister båda två och jag bara tänkte gud, och hålla på och skriva och ha sig och så, aldrig i livet, vad gör jag om dagarna? Jag skriver, pratar. Men i alla fall, jo, men vi har när det gäller tekniken inget dåligt case. När det gäller rörmokeri så måste jag säga det är uppförsbacke. Det är svårt att få ungdomar att tycka och få den där liksom gnistan, spark of joy för VVS-utbildningar. Det är svårt att hitta. Man kan hitta det när man börjar prata om lönerna. Hur mycket tjänar en VVS-are? Du har inte valt något yrke än, eller hur? Nej, om du blir VVS-are då kommer du kunna ha snyggaste bilen i stan. Eller på gatan i alla fall. Det är liksom det som tänder folk att jobba som VVS-are. Men när det gäller teknik så finns det liksom en uppåtgående trend. Fler och fler ungdomar tycker att lösa problem är riktigt roligt. Jag har ökat med 4 procentenheter på bara 6-7 år. Det är ganska mycket. Och i den här gruppen så kan man säga att det finns ingen indikator som är så tydlig på att man faktiskt kan tänka sig att bli ingenjör eller jobba med teknik som att tycka det är roligt att lösa problem. Sen kan problemen handla om vad som helst. Men bara det här att man går igång på det här verkar svårt, jag förstår inte hur man får ihop det här. Jag vill testa och se, kan man göra på det här viset? Eller hitta på något helt eget, gå runt det på något sätt, det här problemet. Det är det som är utmärkande för de som faktiskt blir ingenjörer, att de går igång på det. Då har man då skannat och sett, hur ser det ut? De som väljer teknik idag. Hur ser de ut? Teknik eller natur? Det är ju de gymnasieprogram som framförallt. Som finns det även industritekniska som är ganska litet. På 1% ungefär. Då kan man säga att det finns en intressant grupp om typ 40% som säger att de hellre blir skjutna än att plugga till någonting inom teknik. De är helt en ointressant grupp kort och gott. De kommer inte ta sig emot några övertalningsförsök.
Sen har man ungefär 30 som säger ah, jo, jag vill förvisso plugga vidare, men teknik, det tror jag ändå inte. Så de är ju faktiskt väldigt negativt inställda de också. 10%, det är de som bara räcker upp handen rakt upp. Teknik alla dagar i veckan, det är min grej. Och sen har vi två intressanta grupper som är ju, om man skulle vara marknadschef, det är de man ska rikta in sig på. Den ena gruppen tror jag vi alla väldigt lätt kan se framför sig. Det är den överambitiösa killen eller tjejen på naturprogrammet som har jättehöga betyg, som stressar livet av sig i skolan och som säger att karriär är jätteviktigt och jag vill växla in alla mina an till något yrke där jag kan få använda det här, min kompetens helt enkelt. Och jag ser framför mig karriär, kanske flytta utomlands. Den typen. De går nästan alla på natur. Och de är 50-50, killar och tjejer. Men den här gruppen, de vill i första hand bli läkare. Allihop. Och det här är alltså 8% av alla gymnasieelever, så det kan ni ju fatta att det, liksom, det kommer inte gå ihop. Så många läkare behöver vi inte. Utan alla kommer att försöka, som tycker att de har rimliga betyg. Väldigt många kommer att få nej, och då måste man ha en alternativ plan. Och där kommer teknik in. Att bli civilingenjör. Det kan man faktiskt tänka sig i den här gruppen. Och man tittar lite på vad de faktiskt går igång på i den här gruppen. Så är det. 57% säger att om det inte går med läkarlinjen, då är civilingenjör det är någonting bra. 80% i den här gruppen säger att karriär är väldigt viktigt för den här gruppen. 46% i den här gruppen har nästan bara A. 90% är mycket intresserade av naturvetenskap. Och 53%, och det här tycker jag är intressant, är väldigt intresserade av miljöfrågor. Då tänker man genast, okej, miljöfrågor, om det är ett jättestort intresse, då kanske ändå ingenjörsutbildningar har lite mer att komma med än att utbilda sig till läkare till exempel. Och 66% är mycket intresserade av kost och hälsa. Om man tittar på deras medievanor så visar det sig att den här olika typer av appar som handlar om kost och hälsa, de står väldigt högt i kurs i det här gänget. Kan man också se att det är 21% som säger att träningsfreak är en bra beskrivning på dem själva. Där pratar vi ändå gymnasieelever. Ja, så det här är den gruppen. Ni ser dem framför er, eller hur? Det kanske till och med några här som känner att sån har jag varit eller är. Ja, vad säger ni? Jag tyckte att det var lite fniss där borta, så jag misstänkte att det var så. Sen har vi en annan grupp, och där hamnar jag, kan jag säga. Och det är 6% som tillhör de teknikkreativa. Det här är människor som är tekniskt intresserade, ofta utan att ha en aning om det själv. För de är liksom inte intresserade av nödvändigtvis hur det ser ut på baksidan. De är intresserade av att tekniken kan leverera. De kanske inte i första hand tänker att de ska bli programmeraren eller de ska hitta på, vara uppfinnare av något slag, utan de kanske tänker mer på design. De är väldigt estetiskt intresserade, de här eleverna. Men många av dem fattar ändå att design idag betyder att man måste faktiskt lära sig en hel del IT. Annars är det jättesvårt att bli den där som gör dataspel till exempel. Att man måste kunna kombinera sitt konstintresse med teknikintresse. Här är det väldigt många som går vilse idag. Alltså man väljer ju en väldigt jobbig ålder. Alltså att vara 15 år, det är inte kul. De som säger att det var kul att vara 15 år, de tror jag liksom har glömt bort och förträngt hur det var att vara 15 år. Det är inte roligt. Att göra ett könsbrytande val när man är 15 år, det tror jag är otroligt mycket svårare än när man till och med... Jag tror inte man behöver gå upp högre än på en 17-18 år, där man är plötsligt lite mer trygg i vem man är. Men att vid 15 år bestämma sig för att ja, förvisso så är estetik det som driver mig, och jag någonstans ändå förstår att mitt favoritjobb på Spotify eller Google eller IKEA kräver viss teknik, så är det mycket, mycket lättare att falla in i estetiska programmet till exempel. Den här gruppen i alla fall,
de hittar man på alla program. Och det är det som gör att de är som svårhittade. Jag tror många KTH och Chalmers och andra, så att säga, när man gör målriktade utskick, kom till oss, kom på vår mässa, kom och lyssna på oss, så kanske man glömmer bort de här, därför att man tror inte att det ska finnas några som är teknikintresserade på ekonomiprogrammet till exempel. Men det är 14% på ekonomiprogrammet som man hamnar i den här gruppen då. Dock när man säger det här att man är kulturellt intresserad, så tror jag att man ibland misstar sig att det här är några mjäkiga typer. Det är det verkligen inte. De är i lika hög grad som de här ambitiösa naturarna väldigt intresserade av karriär. 80% även här är mycket intresserade av karriär. Så man kan absolut vara för att vilja rädda världen, fixa miljöförstöringar och vad det nu kan tänkas vara. Men att göra en karriär själv och tjäna pengar. 47% vill jobba med design. 34% har som ett av sina främsta intressen att gå på museum eller konstutställningar i den här gruppen. Va? Det finns hopp om mänskligheten, tänker jag lite när jag hör deras profil. Ja, men varför skulle man då behöva? Varför måste man anstränga sig för att de här som inte tänker läsa teknik ska läsa teknik? Ja, men dels hade vi det generella såklart, att vi behöver fler ingenjörer. Vi behöver fler som jobbar med teknik, och det vore extra bra om det är fler tjejer, för det finns så få tjejer som gör det. Ja, men jag tror personligen utifrån en massa olika paneldebatter och annat jag har haft, att nu kommer vi in liksom i en yrkestid när det är de här kombopersonligheterna och komboutbildningarna som gäller. Jag menar, man måste kunna både design i form av estetik i kombo med teknik. Jag tänker att Mac kanske från början inte... Det fanns en del där. Hämta Saab när det gäller det sociala, försäljning. Det behövs också en kombo mellan teknik och den här sociala delen. Jag tror att Saabs första bilar pratade man mycket om hur otroligt ingenjörsdrivet allt var. Att alla som jobbade på Saab var ingenjörer, även försäljarna. Och att man lite kunde se det i försäljningssiffrorna på något sätt. Att det kanske inte var tidernas bästa att liksom lägga in hela allt det där. Så det behövs en ny typ av ingenjörer som är väldigt duktiga och sociala. Försäljningssidan är det påtagligt många ingenjörer, påtagligt många kvinnor också som hamnar där. Sociologi, tänker jag. Sociologi och teknik. Herregud vad man skulle vilja se flera av dem ute. Alla ni som någon gång försökt lägga in en räkning i det här programmet som heter Agresso, tänker jag, de kan inte ha varit i närheten av att läsa sociologi. Det finns liksom ingenting i upplägget där som, nej, man svär över det helt enkelt. Så att och hitta de här personligheterna och de personliga fallenheterna och den kunskapen med sig, det tror jag kommer göra väldigt mycket gott där ute på arbetsmarknaden. Annars så riskerar vi få den här otroligt homogena bilden, vilka det är som håller på med teknik. Då får vi bara nördar som kommer från nördfamiljer. Och man missar mycket av den här kreativiteten som vi behöver. Ja, hur ser det då ut egentligen? Vi pratade här om kvinnor och män. Jag önskar att det var så att man kunde säga att det har blivit en otroligt positiv utveckling. Att det är bara fler och fler tjejer som strömmar in på teknikutbildningarna. Men det är ju inte sant. Så att vi får, trots att det är semmeltisdag och sådär, säga att det här är en tråkig nyhet. På gymnasienivå så har det legat väldigt stabilt dåligt. Under lång tid, det var en liten uppgång på teknikprogrammet förra året. Det är ju roligt, men det är klart att om vi pratar om någonstans mellan en halv och en procentenhets skillnad, det är inte dramatiskt. På universitetet så går det direkt dåligt. Alltså framförallt det som är högskoleutbildningar, inte civilingenjör utan högskoleingenjörs utbildningar, där går den ner. Så att nu är det 1,2 sökande. 1,7 på civilingenjör. Det är ett dåligt söktryck generellt på högskoleingenjörsutbildningarna. Och det är väldigt få tjejer och det går ner. Så att ja, det är uppförsbacke och det är lite märkligt, tänker jag.
Och jag tänker på det utifrån att om man tittar i övrigt på universiteten så är ju problemet ofta att få in killarna. Eller hur? Jag vet inte, ni som har universitetskoppling, att det är väldigt många tjejer. Det är över 60% tjejer som läser på universitetet, och det säger rent matematiskt att det är färre än 40 som är killar då. Så att det borde ju ändå ge utslag även här, men det är någonting som ändå indikerar att det här är inte riktigt för tjejerna. Ja, men vad är det då för fel? Alltså, varför söker sig inte fler tjejer till de här utbildningarna? Och när jag har pratat med ett stort antal tjejer, jag har gjort en statlig utredning kring det här, så är det ju två saker som lyser. Det ena är matte, doften av matte. Och den andra är doften av verkstad. De är ungefär lika dåliga båda två. Lukten av verkstad kan också ersättas med lukten av IT. Matte är ett grundproblem. Sorry to say it. Jag tänker på er här som ska göra läromedel kring teknik och matte, antar jag också. Det är någonting med matte som är problematiskt, och det har inte att göra med möjligheten att lära sig matte, för att tjejer har bättre betyg även i matte. Tjejer har faktiskt bättre betyg i alla ämnen. Så att det finns ingenting att, så att säga, ursäkta sig med att säga att nej, men vi fixar inte matten, därför är det helt normalt att vi inte som tjejer inte söker de här programmen. Men, utan det är samma eller bättre resultat. Och det som är lite spännande är att det här avspeglar lite en generell bild. Det orangea kuvertet, är det något ni känner till? De flesta är för unga här. Några skrattar glatt. Det är jag som är ansvarig för det, eller vad? Jag skrev det orangea kuvertet och la upp den här kampanjen kring. Och gjorde att det blev orange. Det var mitt fel. Men i alla fall, då gjorde vi jättestora undersökningar med folk. Vi skickade deras riktiga kuvert. Alla fick sina riktiga siffror. Och sen satt vi med en psykolog som, när de öppnade sina kuvert och fick ta del av deras tankar. Det var en variant. Och en annan var att vi frågade jättemycket sakfrågor. Och då hade vi en första fråga som var så här: tycker du att du har koll på det nya pensionssystemet? Och de som hade mest koll, det var unga killar. Det var liksom, jajamän, det här är inte svårt. Jag kan det här. Unga tjejer motsvarande hade den sämsta känslan för att de kunde det här. Nej, det här är helt nytt. Jag kan inte det här. Sen var vi så elaka så vi ställde ett par antal ganska basala frågor om pensionssystemet. Och ja, men ni kan ju fatta vart det gick. Liksom. De unga killarna som sa jajamän, det här är inget svårt. De failade ju grovt. De hade knappt några rätt. Medan de unga tjejerna som hade sagt att det här var jättesvårt. Ja, men alltså, de kunde inte lika mycket som sina mammor. Men de kunde definitivt mer än de jämnåriga killarna. Så den så att mindsetet, det finns dessvärre även när det gäller matte. Att tjejer som sitter med, låt säga, C i betyg. Och så frågar man, ska du söka till ingenjörsutbildningen? Så säger de, det kommer aldrig att gå. Jag har bara C i matte. Det är inget för mig. Medan en kille som har C i matte gör den glada reflektionen. Om de släpper in mig med C i matte så kommer ju det att gå. För då tycker de att det går bra. Och så går man in med det självförtroendet. Och det är klart att det betyder någonting. Att ha den magkänslan att här är jag, Gud älskar mig. Och nu går jag in och kör och matte. Ja, det är väl inget kul, men liksom det kommer att gå. Och då undrar man, vad i hela friden har vi gjort liksom för fel med kvinnligheten som gör att vi inte har den där mysiga, det mysiga självförtroendet när det gäller matten. Och där tror jag att vi alla har en del liksom, tittar jag skarp på läromedelsförfattarna. Det finns någonting med matten som vi måste våga tala om. Och det är att matte inte är ett intelligenstest. Tänk att ni ska gå in på en lektion i spanska. Nej, det franska tar vi. Franska. Och du vet redan på förväg att okej, vi ska lära oss ett nytt svårt moment i franska idag. Det heter passé composé. Och det är ett sätt att uttrycka dåtid. Du kan inte det här. Okej. Okay. Man går in i klassrummet, man sätter sig och tänker okej, okay, idag ska vi lära oss någonting nytt. Och så lyssnar man och försöker skriva efter. Tänk att man motsvarande går in och ska lära sig andra grads ekvationer. Man kan inte det sedan tidigare. Man har antagligen hört om det som nästan ett skällsord, liksom, andra grads ekvationer. Man kommer in och man har darriga knän redan från början, för man känner på sig att det här kommer inte gå. Herregud, jag kan ju inte andra grads ekvationer. Det är just det där. Jag kan ju inte.
Alltså man förväntar sig att matte är något man ska kunna. Man ska kunna det redan från början. Det är inget som man lär sig, utan det är något man ska kunna. Och kan man det inte så är det dåligt. Det tyder antagligen på att man är korkad. Och det vill man ju inte vara. Så att då är det många som istället för att, så att säga, gå vidare och läsa matte, så känner man att nej, men nu vill jag inte exponera hur korkad jag är längre. Jag är helt nöjd och glad med att ha läst matte 2 och fått B i det. Antagligen var det fel. Jag borde ha fått ett lägre betyg. Och då finns det då, tror jag, tyvärr en lista över folk som på olika sätt exponerar att det faktiskt är så att matte är ett intelligenstest. Och där tror jag ingenjörerna själva tyvärr ska stå i skamvrån. Har ni hört äldre ingenjörer, gärna pensionerade, som pratar om sitt yrke med andra? Det är alltid en lång litania om hållfasthetsberäkningar. Det verkar vara det svåraste under ingenjörsutbildningarna. Hur många gånger man var tvungen att göra om den här tentan på KTH, men det gick till sist. Och i huvud taget, hur svårt det var. Jag gick på Chalmers. Det var min sanning. Det var ingen lek på den tiden. Då var det riktigt svårt. Nu kanske det är enklare. Men så. Alltså att den yrkeskåren medvetet sprider en bild av att det här är fruktansvärt svårt på gränsen till omöjligt. Det där, om man ska få fler ingenjörer så måste man ju börja där. Så där kan vi inte hålla på. Vi måste ju sprida bilden att det här är ett lustfyllt jobb. Eller hur? Jag skulle liksom aldrig tänka på att bli ingenjör om jag hade hört för många sådana där, vilket jag faktiskt gjorde. Även föräldrar och lärare. Att avdramatisera matten. Matte är något man lär sig. Är det så att man inte kan det så är det helt i sin ordning. För det förväntar ingen sig att man kan förrän man har lärt sig. Det är därför man går i skolan. Sen så också tänker jag att man kanske måste erkänna att matte inte är lustfyllt för alla. Det finns en del som tycker det är jätteroligt med matte. Men jag tror att de flesta faktiskt inte tycker att det är särskilt lustfyllt. Men att man måste se det till att det är basen till någonting annat som kommer att vara lustfyllt. Det är ungefär som med gym. Det finns många som går på gym för att de tycker det är kul att gå på gym. Sen finns det sådana som jag som är där. Jag tycker inte alls det är kul att gå på gym. Men jag vill bli lite mer muskulös. För det tycker jag är kul. Eller att man skulle få bättre kondis eller vad man nu vill ha. Så jag säger att ja, men det finns liksom någon logik i. Gör det här som är trist och sen får du göra någonting som är roligt. Och den här kopplingen att den finns, det tror jag är många som säger inte riktigt fattar. Ni vet den här klassiska frågan, vad ska jag med det här till någonsin? Ge mig ett enda skäl till varför jag ska lära mig de här ekvationerna. Det måste man ha något vettigt svar på. Sen är det lukten av verkstad eller IT. Jag har jobbat på teknikföretagen tidigare. Jag ingår därmed i den skyldiga skara. Det är någonting som är så oerhört frestande när man ska illustrera något som handlar om teknik med en härlig maskin. Det är liksom, även om man 90% sitter i ett klassrum och precis som alla andra studenter sitter liksom och antecknar och lyssnar, håller på med datorn eller vad man nu gör. Men finns det liksom en maskin på plats så är ju det så mycket roligare att ta den bilden, eller hur? Vilket gör då att de 15-åringar som får den här katalogen känner, gud, det här är nog helt annat. Här är bara fullt med vanliga, trevliga bilder på tjejer och killar som går på gymnasiet. Och sen plötsligt så är det någon bild på en stor, och de har inte ens en aning vad det är för maskin, men det är uppenbarligen någonting helt annat. Och det ser kanske inte så där jätteinbjudande ut för de som inte fattar att det där är en CD, eller vad det nu är för någon maskin som står där. I vårt fall hade vi typ 100% bilder på olika svetsaggregat, för det blir såna här splitter, så det ser också ännu bättre ut på bild. Fastän det bara är 600 elever som läser svets. Så att jag menar, det är helt irrelevant. En annan som kopplas till verkstaden, det är ju det här. Är det här egentligen en högskoleförberedande utbildning? Nu pratar vi om teknikprogrammet. Påtagligt många föräldrar vet inte om att teknikprogrammet är en högskoleförberedande utbildning. Utan de tittar, precis som jag sa, på bilderna och konstaterar svets. Ja, men det där är väl en yrkesutbildning. Och det här är då viktigt eftersom föräldrar i Sverige, de är väldigt tillåtande till sina barn. De säger så här, ja men gymnasievalet,
Välj någonting du är intresserad av. Det blir jättebra. Det är viktigt att man är intresserad av det man väljer. Så länge du väljer högskoleförberedande program. Yrkesprogram, då kan det tänkas bli en match med föräldrarna. Föräldrarna ändå vill ha liksom någonting mer att säga. Så att teknikprogrammet har liten touch av det här i ett yrkesprogram. Det gör det svårare för elever att faktiskt välja efter eget huvud. För här kommer det bli en diskussion med föräldrarna. Vad är det här egentligen för utbildning? Och det blir ju inte enklare att det finns ganska många gymnasieskolor som registrerar sina teknikutbildningar som industritekniska utbildningar bara för att få mer skolpeng. Men nu är vi inne på fin lir, men så är det faktiskt. Ja, men vad är det då som lockar? Alltså, vad skulle få fler tjejer att faktiskt vilja gå på ett gymnasieprogram typ natur eller teknik? Ja, man vill ha bilder på andra tjejer. Bort med svetsarna, mer bilder på tjejer som faktiskt läser det här programmet. Och så kallade, vad detta innebär vet inte jag som jag inte är 15 år längre. Men tjejer, de vill ha normala bilder. Så. Man vill vara mainstream. Är man 15 år vill man gå mitt i gruppen. Man har inte lust att liksom baila ut och vara någon sån där jätteextrem. Man vill vara jätteindividualist men mitt i den gruppen. Så är det att vara 15 tror jag. Och det är därför någonstans som det här gymnasievalet ligger liksom så olyckligt i tid. För lite senare så hade man haft ett helt annat förhållningssätt. Man vill ha det rent och snyggt. Jag vet du många av er som har varit och besökt ja, alltså KTH, jag är rädd att säga KTH, men faktiskt KTH. Många av de här utbildningarna som traditionellt riktar sig till väldigt mycket killar, de har faktiskt en fysisk miljö som är äcklig. Så måste jag säga. Och det beror inte bara på att man har en dålig städning och så att det är viktigt, utan tjejer tycker att det är väldigt viktigt att det är snyggt och prydligt på toaletter. Jag hoppas och tror att moderna killar också tycker att detta är jätteviktigt. Men jag tror att om man ska locka tjejer explicit till de här programmen, då måste man faktiskt göra en insats kring vilken miljö det är man erbjuder. Det ska finnas tillräckligt många toaletter, de ska vara bra städade. De ska inte ligga märkligt till när man går som en labyrint. Det finns toalettforskning. Vet inte om ni känner till det. Det finns massa toalettforskning faktiskt. Och det finns en toalettforskning som just kopplar jämställdhet och toaletter. Så det jag säger nu är faktiskt inte bara tycke och smak, utan det är faktiskt så här det är. Och den här toalettforskningen visar att det är en fruktansvärt stor andel av all mobbning som sker i anslutning till toaletter på skolor. Och det beror på att man hade en arkitektidé på 60-70-talet att toaletter var ju inte så trevliga. Så därför tänker man sig att aulan är här och rastgård här. Och sen toaletten ska man gå en liten korridor. Sen skulle man vika av till en annan korridor och så ytterligare en liten knix. Och där var alla toaletterna. Långt bortom alla vuxna rastvakter och så vidare. Så toaletter är som ett otryggt område i många skolor. Och som dessutom eventuellt inte är riktigt liksom fräscha. Det skulle jag säga som ett enkelt tips till de skolor som vill attrahera fler tjejer. För det är liksom det på en checklista över det borde vara helt rimligt. Alla borde ju ha det så, men det är inte riktigt så. Och sen tror jag att man ska knyta an till de värderingar och de intressen som många tjejer har som är teknikintresserade. Om 53% är intresserade av miljön, varför inte hänga på det? Om man tittar på vad tjejer faktiskt tror att de skulle kunna göra om de jobbade med teknik, så är det de här fyra områdena man hoppas på. Teknik som kan lösa klimatutmaningen. Det ser tjejer som är teknikintresserade framför sig. Att här skulle de kunna göra en insats. Exempel på det kan vara elbilar, nya energikällor, artificiellt kött. Transportmedel. Flygande bilar, självkörande fordon, rymdraketer, tänker man så där. Eller medicinteknik. Till exempel artificiell intelligens, botemedel, diagnosverktyg, nanoteknik. Eller teknik för att underlätta vardagen, till exempel virtual reality och nya mobiler med extraordinära tillsatser. Här finns ju jättemycket spännande man skulle liksom kunna hooka an till. Eller detta stora designintresse hos många. Det skulle ju också kunna vara ett sätt att locka fler. Och där är det väl, tror jag, som skolorna har gjort mest.
att det är ganska många teknikutbildningar idag där man lägger till design som en, som ett moment att man kan läsa till. Ja, men då säger vi att nu har vi ett teknikprogram och så har vi fått 7 stycken kvinnliga elever. Woho, vad gör vi då? Då kan jag då också säga, eftersom jag har varit ute på 70 gymnasieskolor och pratat just om hur man bygger miljöer för tjejer. Ett vanligt fel är ju att man blir så kär i de här tjejerna. Och gud, nu måste du följa med oss på alla mässor. Och så måste vi ha foton på dig i alla kataloger. Och kan du följa med när vi ska gå och prata på en konferens om hur vi lockar tjejer? Det vill säga att de här tjejerna känner sig oerhört utpekade. Att det är något nästan galet med mig. Eftersom jag hela tiden väljs ut till att göra såna här saker. Det är inte en positiv känsla. Det sämsta exemplet tror jag fick när jag var på en skola där de hade 3 tjejer på, och då var det yrkesprogram, det var bygg och el, men det är teknikiga utbildningar båda två. Så 3 tjejer på 2 hela utbildningsklasser, och då hade man till sist bestämt sig för att nej, vi låter skolsköterskan göra en stödgrupp för de här 3 tjejerna. De här 3 tjejerna fick någon gång per termin uppsöka skolsköterskan för att få ett peppsamtal om ja, hur det var att vara tjej på ett killprogram. 2 av de här 3 slutade väldigt snart, så att det var en tjej som gick på egen pepp på skolsköterskan då. Jag tycker att det är heroiskt av en att ha fortsatt den utbildningen. Det här är ändå en av Sveriges största gymnasieskolor, ska jag säga. Så att vi måste se till att hålla ihop där. Och jag tror att ett enkelt råd till en skola, det är att om man har flera paralleller, det är ju ganska många som har fler än en natur till exempel, eller även teknik, att på natur finns det tillräckligt många tjejer, men på teknikprogrammet, om man har 2 paralleller, smeta inte ut tjejerna. Ha inte 5 tjejer i varje klass och så tror man, gud vad bra, nu finns det tjejer i båda klasserna. Det är faktiskt bättre för tjejerna och för den klassen att se till att få ihop 10 tjejer i den ena klassen. Det funkar bättre. De kommer att tycka att det är så mycket trevligare och mycket större chans att de faktiskt går klart sin utbildning. Det är samma mekanism som gör att om man har ett mindre antal manliga förskollärare, att liksom sprida ut dem så det är en manlig förskollärare per dagisavdelning. Det är ett effektivt sätt att se till att de säger upp sig. För det är inte, de tycker inte det är kul. Utan det är bättre faktiskt att hitta några få avdelningar med sig. Här har vi 50-50. De killarna, de kommer att trivas och göra ett jättebra jobb. Och de tjejerna kommer också tycka att det är ett bra ställe att jobba på. Ja, sen, som jag sa, så jag tror verkligen att ett grundläggande problem är att det är fel ålder när man gör det här valet. Tekniskt basår är ju ett sätt att så att säga, få en ny chans att närma sig tekniken. Om man har läst mycket estetiskt och inser att ja, om man är jätteduktig på design men inte kan IT, då har man en ganska kärv arbetsmarknad. Men om man är jätteduktig på design och är jätteduktig på teknik, då kommer man tvärtom. Man kan välja vilka jobb man vill ha. De har en väldigt bra arbetsmarknad framför sig. Så att där finns ett tekniskt basår är en förträfflig uppfinning, och dessutom har de jättebra resultat. Det tycker jag är gott att man kan sprida. De tjejerna och killarna som går tekniskt basår, de tar sig igenom civilingenjörsutbildningen snabbare än andra, i högre utsträckning än andra, så det är färre avhopp. Och med bättre betyg. Så att det finns liksom ingen nackdel med teknisk bas, och det finns bara en väldig massa fördelar. Så det är ju en jätteviktig politisk signal, tycker jag, att man ska fortsätta med teknisk basår. Det har varit lite problematiskt hur man ska klara av ekonomin på det, men jag hoppas och tror att det ska lösa sig nu. Ja, och sen har vi den sista frågan som handlar, men jaha, okej, man har fått igenom de här personerna genom utbildning, förhoppningsvis fler tjejer och färre tjejer hoppar av utbildningarna, men sen, hur blir det på jobbet då? Och där tror jag också att man måste liksom ta på allvar hur det faktiskt såg ut när det gällde MeToo. Industrin som arbetsgivare för tekniker
hade påfallande stort sånt här branschuppror, MeToo, tekniskt fel hette det. Det är lätt att man viftar bort det och bara tänker att ja, men nu har MeToo har försvunnit nu, nu pratar vi inte om det längre. Men det är ju inte så att det har ändrats dramatiskt någonting där ute, utan det som man tyckte var fel då är säkert fortfarande till stor utsträckning också fortfarande fel. Och det kan handla om allt utifrån alltså grabbig jargong på jobbet till att man faktiskt inte känner sig sedd. Och det kan vara olika till såklart rena övergrepp av olika saker, men då pratar vi om liksom polisiära saker. Där tror jag arbetsgivarna måste ta ett tänk, därför att det är klart att en enkönad miljö, vilket det riskerar att bli, det är inte en attraktiv arbetsplats för killar heller. Det är en dålig arbetsplats, det vill säga för arbetsgivaren, om man ska kunna attrahera bra, begåvade, utåtriktade människor, så vill de ha en miljö som passar bra för både tjejer och killar och där det finns en blandning av folk. Så det blir en kostnad för arbetsgivaren att inte satsa på det här, eftersom man då inte får de som är bäst till den här arbetsplatsen. Så de arbetsgivare som satsar på jämställdhet, de gör en bra investering i den mån de gör ett bra jämställdhetsjobb. Det är inget bara så där som man liksom fixar till lite för att det ska se bra ut, utan det är faktiskt en riktig investering precis som alla andra investeringar. Ja, vi sa lite att vi skulle köra lite frågor och svar. Ja, jag är mikrofonspringare här. Så om ni räcker upp handen så får ni fråga Amelie. Mm. Tack så hemskt mycket för en otroligt givande genomgång förresten. Mm. Tack. Ja. Hej. Hej. Jag är faktiskt en av koordinatorerna bakom Tekniskt fel och ska prata här imorgon kväll. Så jag ska bara säga att ni är välkomna, för då kommer jag prata lite om de frågorna. Men jag har hört eller läst någonstans att tjejer och killar har ett ungefär likvärdigt teknikintresse till ungefär 11 års ålder. 12. Mm. Är det så? Mm. Okej. Okay. Vad bra. Mm. Jag ville bekräfta det. Ja, nej, men det är sant. Och det har varit mycket skratt, alternativt sucka, för det råkar ju vara samma år som man börjar läsa teknik på skolan. Så att det är så här, är det så att när skolan tar tag i teknikutbildningen, då viker intresset? Jag tror inte riktigt att det är så enkelt, utan jag tror att 12-årsåldern råkar vara den åldern när tjejer kommer i puberteten. Och att man jobbar starkt på att vara den där i mängden. Och så här, teknikintresse och vara tjej och 12 år. Nej, sorry, det är inte mitt i gruppen. Det är inte ens på kanten av gruppen. Du utgör en egen liten grupp. Gå och ställ dig där. Så att jag tror att det är det handlar om. Så därför tror jag att det, om man är lärare i teknik, att man tänker på detta, att man måste faktiskt hitta på exempel som är okej för en tjej att intressera sig för. Jag hade en fantastisk tekniklärare. Han lärde oss att göra nagellack. Det blev inte jättebra, kan jag säga. Det var små plastburkar vi förvarade nagellacken i, och de liksom åkte ihop. Det var någon lösningsmedel i det där som var väldigt starkt. Men i alla fall, det jag gjorde ändå att det där var en timme där det fanns många tjejer som var teknikintresserade som vågade släppa loss på sitt teknikintresse. För man kunde ju då hänvisa till, ja men det var ju inte teknik som jag var road av, det var ju nagellack. Och då kan man liksom hitta en sån. Det blir ju någon sorts nödlösning för att jag är egentligen road av teknik. Ja. Mm. Finns det något som du kan berätta om de Lego Boost eller något om sådana leksaker som man försöker attrahera många tjejer nu? Om det har någon inflytande eller vad du tycker om sådana? Ja, alltså det man kan se, det här Therese Lindgren testa teknik som teknikföretagen körde, det har man ju sett har haft effekt. När jag sa att det var bara en halv eller 1% ökning på teknikprogrammet, så tror jag faktiskt att det var en Therese Lindgren-effekt. För hon gjorde ju precis det där som vi pratade om. Att försöka liksom använda teknik fast utifrån ett mer tjejintresseperspektiv. Och nu finns det ju många fler. Även den här galna maskinen, vad är hon heter? Ja, Simon Gertz. Som ju också är, tror jag, en jättebra förebild. Att man kan våga och vara både väldigt tuff och snygg brud och hålla på med kreativa, liksom, galna experiment. Själva leksakerna, men det, jag tror att det finns alla möjliga barn. En del funkar det jättebra för, en del kanske behöver liksom mer
att det är saker som kanske kräver mer instruktion. Jag har varit med om några experiment där vi fick en hel låda med olika sådana. Man skulle kunna sätta ihop små robotar som man skulle kunna lära sig att styra. Den här gruppen delades raskt upp i den som fixade det här blixtsnabbt. Och sen så var det vi andra som till sist satt och tittade på så vad bra de är på det där. Så att ja, jag tror att man ska vara lite noga med vad det är för typ av grejer. Behövs det instruktion till detta? Behöver man en lärare? Eller är det här någonting som man bara direkt själv fattar vad man ska göra? Nej, jag tänkte mig att det var liksom en katt som de kan programmera istället för en robot. För det kändes som tjejerna vill ta hand om ett husdjur. Så absolut. Man har gått in lite i deras behov. Att, kommer det vara någon effekt? Eller är det verkligen så? Ja, men det tror jag. Ja. Faktiskt. Jag tror inte att vi är liksom svårare än så. Du pratade också om den här undersökningen. Jag tror inte vi behöver den. Ja. Det är för du pratade om en undersökning om att man såg att problembaserad inlärning eller utbildning var mer intressant. Ja. Och då undrar jag lite hur den undersökningen gjordes och på vilken mål, alltså hur gamla var de? 15 till 24 åringar, och den undersökningen är från, den är gjord 2017. Presenterades 2018. Skulle du säga då att teknikutbildningen i då motsvarande när de börjar tappa intresset vid 12-årsåldern skulle vara då mer problembaserad och mer elevnära, så att de känner att tekniken förstår jag, det här är någonting jag kan ta till mig? Det tror jag verkligen. Det var lite som vi pratade om tidigare innan vi startade dagen här, att teknikintresset är ju då ändå hyfsat stort när de börjar lära sig teknik på högstadiet. Men att den undervisning som är väldigt schablonmässig. Typ hälften av alla jag har pratat med säger att de har absolut gjort broar i spaghetti, alternativt broar i glasspinnar. Och sen finns det några som har gjort båtar eller bilar som ska dras med, eller som man använder luft till att få fart på. Och jag tror att det hänger ihop med att de lärarna de har inte känner riktig trygghet i sin ämneskompetens, helt enkelt. Om man är mattelärare egentligen, och sen så har skolan sagt att vi har ingen tekniklärare, kan inte du gå någon extra utbildning för att kunna ta hand om tekniken också? Och så säger de sist ja, det kan jag göra. Då kanske man inte känner den här riktiga liksom tryggheten i vad är det egentligen jag lär ut? När den här bilen far iväg, vad är det liksom? Tänker man få några jobbiga extra frågor på det här som man inte kan svara på, det har man ju inte lust med. Och då blir man väldigt fast i några få enkla experiment. Och det är inte så himla inspirerande, tror jag, för eleverna. Men då tänker jag så här, om man har då, som det ser ut i skolorna idag, nya timplanen säger ju att man ska undervisa 200 timmar teknik i högstadiet. Och då vi har jättemånga outbildade tekniklärare där ute. Och om man då ska väcka ett intresse genom problembaserad teknikundervisning och så har man massor med lärare som är otrygga i teknikundervisning. Det är ju inte lätt att starta undervisning som är problembaserad om man inte känner sig trygg i sitt ämne. Nej. Har du några idéer och tips på hur man skulle kunna hjälpa svensk skola med att skapa en tryggare teknikutbildning både för lärare och läromedel? Jag skulle tro att många små filmer med liksom exempel på det här kan du göra lektion av, och så att man får se hur det går till och liksom få preppa, alla de här tänkbara felen kan inträffa eller alla de här underliga frågorna kan komma upp. Det tror jag skulle kunna vara ett sätt, men alltså det här är ju ett problem. Det finns ju inte fler lärare än vad det finns, och de måste ju bli bättre. Jag tror att en hel del också handlar om som grunden, alltså att man är en inspirerande lärare. Den här Björn, han som min son med smurfen och så, han fortsatte ju sin karriär på samma sätt genom skolväsendet, och någon gång när de läste Pi, är det årskurs 6 eller 7? Tittar stint på, jag tror det. 6:an, 7:an. Både och. Ja, okej. Okay. Han hade prov i detta. Och vad gör min son, eftersom han är min son? Han lärde sig 70 decimaler av pi. Ja. Och så var det naturligtvis då en fråga som var, kan du räkna ut bla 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 gånger pi? Var vill han göra en uppställning med 70 decimaler av pi? Det här var ju hans hall of fame. Här har han liksom fixat den här och kunna alla de här decimalerna. Och äntligen är det en fråga där han kan få visa upp sin cape och sitt svärd.
Så han skriver upp det här, det ser ju helt galet ut såklart. Han brinner av iver att få tillbaka detta prov nu kommer det liksom. Han kommer få så mycket beröm att han har fixat det här. Och så får han tillbaka det här och han blir förkrossad. Och jag skulle säga att hela, där försvann alla möjligheter att få in honom på natur eller teknik. För då hade läraren skrivit med rödpenna, Björn, det här var väldigt onödigt. Punkt. Och då tänker jag att en lärare som hade lite mer alltså pedagogik, medmänsklighet, inte vet jag, kunde ändå ha sagt, Björn, du har skrivit 70 decimaler här. Gud vad spännande. Ser du något system i det här? Och då skulle min son bli helt, system, va? Nej. Jag hittar inget system. Nej, just det Björn. Det är det som är roligt med pi. Det finns inget system. De här siffrorna, det finns inget som talar om vilken som följer på varandra. Utan det är bara att göra precis som du gjorde. Man måste memorera det. Vilket ju är ett himla jobb. Det hade ju tänt honom. Då hade vi kunnat knöla in honom på teknikprogrammet. Nu blev det en hopplös sammare av alltihop. Mm. Jag tror att det här är tyvärr inte liksom ett enskilt exempel. Utan det är just den här nyfikenheten. Den är ju jätteviktig. Att när ungarna ställer frågor, kunna liksom säga, spännande fråga det här om bananerna, hur skalet egentligen håller ihop. Jag kan inte svara på det riktigt, men kan vi inte kolla tillsammans? Vi ser vad händer om man drar loss de här fibrerna, ser alla likadana ut. Men här verkar det vara något annat klistrigt, äckligt material. Alltså att våga erkänna att man kanske inte kan svara på allt, men att man ändå kan dela den där nyfikenheten. Det tror jag är jätteviktigt då liksom. Det borde ju vara anledningen till att man är lärare, att man själv är jättenyfiken om man vill sprida det där vidare. Jag tycker det är jätteintressant det här som du sa om självförtroende. Ja. Det tror jag är en av nycklarna, för det är jättekonstigt att killar tror att de är så jätteduktiga på allting jämt. Men det är tjejer som jobbar som 17. Jag jobbar som 17 år som mattelärare på teknikprogram i Gävle, så jag vet. Och det är verkligen sant det du säger. Men frågan är, alltså du säger det att man ska uppmuntra och så och liksom så, men alltså, och inte skrämma skiten ur folk. Nej, exakt. Men det är jättesvårt att även om du säger att det här är någonting som vi ska lära oss, så är det ändå så att de är duktiga tjejerna, och det är de här som får A. Mm. De har absolut sämst självförtroende. Ja. De pluggar hela natten till matteprovet fast de får ett solklart A. Och det är alltså skulle jag gå psykologiutbildning så skulle det någonting jag skulle forska på, absolut. Ja. Jag har en kompis som är psykiatriker och han har jobbat nästan uteslutande med beteendepsykologi. Han är så briljant att de köpte in honom på Korean Airlines. Jag vet inte om ni har funderat på det, ni som är i Asien kanske inte vill höra det som jag säger nu, men det är en överrepresentation av flygolyckor med inblandade länder från Sydostasien. Långt fler flygolyckor med de flygplanen än vad som är rimligt. Jättebra flygplan, jättebra flygutbildningar. Varför krockar de? Eller varför störtar just de här planen och inte tyska plan till exempel? Ja, då var han blev inhyrd som konsult där. Och då kom de fram till att det finns en väldigt klar anledning till det. Nämligen att de här piloter och andra pilot, styrman och hela den här besättningen, de är väldigt hierarkiska. Det vill säga att om du sitter där, du har den som faktiskt styr planet, piloten. Han gör någonting som är helt galet. Styrmannen ser det här men tänker liksom, den store ledaren, han vet vad som ska hända här. Det här. Jag tycker att det här verkar helt galet, men det är säkert rätt för han är min överordnade. Inte bra. Så funkar det tack och lov inte i Sverige eller Tyskland. Där har man ju ett mycket mer kollegialt sätt. Lite jobbigare att vara chef för en sån grupp. Men det blir bättre när det gällde plan. Men i alla fall, det var en utvikning för att säga att han har även tittat på det här med tjejer och jämställdhet och teknik. Och det han säger är att varenda förälder som har en tjej ska ge sin dotter 2 utmaningar per dag. Metodiskt, 2 utmaningar per dag. Därför att det är den skillnad han kan se mellan flickföräldrar och pojkföräldrar. Pojkföräldrarna ser sin son klättra upp här till exempel. Och föräldrarna ser lite matta ut och så ropar de, Julius kom ner, så. Men låter honom klättra på. Eller till och med, men gud vad högt du klättrar Julius, bra.
Medan tjejer som gör samma sak, så är det, var försiktig. Johanna, tänk på att du kan ramla. Alltså att man har ett annorlunda förhållningssätt till sin lilla pojke eller lilla flicka. Och det här är alltså inte jag som säger, utan det här är forskning kring det här. Och att det sitter så djupt att man faktiskt måste medvetet tänka som förälder. Jag ska ge min dotter en utmaning. Så istället för akta så att du inte ramlar, sig. Men titta, kan du klättra upp en avsats till? Jag står här, jag kan ta emot ifall det händer något, men liksom våga. Och så länge vi inte gör det, och så länge föräldrarna fortsätter att behandla flickor mer så här, bolstra in dem, och pojkar, de har man råd med att avvara lite, de kan väl liksom, de kan nog ramla, så kommer det inte bli fullt ut jämställt, utan då kommer vi ha de här problemen. Det var det, nu har vi inte tid för mer av dig, men tack så hemskt mycket för allt du har lärt oss idag. Här får du te. En varm applåd för Amelie. Tack.